Välkommen i mitt video. Vad ska vi göra idag? Det är sin... Att tomten kommer. Då ska vi öppna paket. Men vad ska du göra nu då? Spela. Vad för något? Fortnite. Ska det bli kul? Ja. Hallå, säg inget till Emilio. Varför? Säg inte till Emilio, vi kommer inte få det här. Jag ska hjälpa dig. Är du grym? Nej, döma dig! I stolen döm. Du är med Celine. Celine. Vem är Celine? Celine är hennes kusin. Okej, nu ska jag faktiskt öppna nummer 24 här på min julkalender. Och min julkalender i år har min dotter gjort till mig. Varenda lucka har jag fått från henne. Och igår fick jag den här. Ronaldo. Den ville du ha till och med. Ha? Jag vill inte sno den av mig. Okej, då får vi se. Nummer 24. Oj, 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 vad är detta för något? Strumpa. Oj, Grinchens strumpor. De var fina. De ska vi ha på oss direkt. Wow. Ska du? Heja. Ska du ha läppstift? Ska du ha läppstift? Ska mamma hjälpa dig? Får jag se? Visa inte minis. Ska mamma hjälpa dig? Jag är skitnöjd över de här Grinchen-strumporna. De är skitsnygga. Det räcker det, mamma? Räcker det, mamma? Är det fint? Okej, det räcker det. Är det fint, Majis? Ja. Nej, du är då en kvinn. Han hade redan upp det som en clown. Mamma, jag vill. Så. Jag vill ha lite fint. Visa kameran! Okej, ska vi kolla på julkalendern nu? Den här julkalendern är ju bättre än förra året, eller hur? Vilken är bäst, den här eller Knickerts? Den här. Ja, jag tycker också det. Tycker också detta? Du sa Knickerts förut. Stanna där, vi kommer med present till dig. Okej. Stanna där då. Mamma, be Maja stanna. Stanna. Jag har köpt en present till mig. Hejdå! Säg hejdå! Jag får se, vad har du köpt till Maja? Ja, jag har köpt en egen för mina pengar. Det här har jag gjort till barnbomber. Oh, och vänder man den. Då är det lite på LED-light hos en massa lepsyl. Snäll du är. Ja, jag vet. Jag hoppas att de säger att jag är bästa syster. Emilia hade jag köpt den enda. Okej, Maja, öppna! Det är körtbarnbomber. Och titta, det är lipsylen. Kolla lipsylen. Vems paket är det? Nej. Och godis. Ja, sätt dig ner. Är Minnis världens bästa syster, eller? Säg tack, Minnis. Får jag en kram först? Nej. God jul. God jul. Här har du en god påse. Ska du ta upp? Wow. Ja. Titta vad du fick. Då köpte jag till dig. Jag lovar ju det till dig. För du hjälpte mig sälja jultidningar. Så har du badbomber. Baby Shark badbomber. Baby Shark. Så du lyser i ditt rum. Som mig och Mila har. Du har lite Elsa i hjärtsvänner. En sån god ägg. Och titta vad jag fixade. Liten och stor. Här har du dina. Har du mycket? Ja, jag vill ha lite till. Okej, sista. Okej. Mycket eller lite? Mycket. Okej, mina tänder. Maja, det var det för dig. Har du luktat på den, Maja? Lukta på den. Vänta, du måste öppna den. Okej, som ni kanske såg i våran förra julvideo så hade vi en ny grej här i våran familj där barnen köpte ett paket till varandra. Så vi tänkte låta dem öppna dem nu. God jul, Emilio. Oj, tack så mycket Emilio. Nej, det var jag. Vad fick du för något? Jag fick sådana man har på armarna väl. Ja, för fotbollen. Ja. Tack. Emilio, nu får du öppna. Jag hade kunnat gärna en kram, han kommer bara... Emilio, vad säger du? Oj,
den du vill ha. Förlåt, jag har sagt så här, vad tror du är det här, den här boken? Får jag se vad du fick? Nej, jag kan öppna den. Jag kan öppna den. Får jag se, Milo? Det är den du vill ha. Ja, ah, det var exakt den du önskade dig. Ja. Mamma skickade till mig, pappa och mamma. Och Maja. Okay, nu har vi öppnat alla paket från varandra. Nu måste vi bara vänta på jultomten. Mm. God jul, morsan! Kastar vi den. Så. Där är pennan. Vilken penna? Där är pennan. Man måste ta bort den här först. Hur gör man det då? Där, så. Så, måla en gång. Ja, och sen ska det sitta ut. Så. Ligger vi under i Weekend League? Ja, 3-2. 3-2, åh oh, shit. Då måste vi försöka vinna det här. Allt ska vi som oss. Kom. Visa ditt dröm då. Vill du inte visa ditt dröm? Får man inte säga. Sluta skjuta svan! Man får inte svära. Nej, du kan utveckla mig. Det är fet, Glömma. God jul! God jul! Emir, är du taggad eller? Ja. Ja, den har jag haft hemma hos oss. Jag fick en present hemma. Jag ska få ett årskort från Liseberg. Oh! Ja, vad nice! Jag fick diamantmålning. Här! Vad säger vi? Men jag ska lägga under granen. Där är Vaselin. Va? Är det ännu mer julklappar? Ha? Är det ännu mer, Sibel? Ja. Sibel? Alltså den här granen, den kommer inte kunna ta mig. Sibel igen, har du varit så snäll då? Va? Har du varit så snäll, Sibel? Ja. Wow, stackars tomterna kommer sitta här hela kvällen ju. Eller hur? Wow. Undrar vad tomterna kan sitta här. Jag har med mig 3 presenter till mamma också. Ja. Hej, Selin! Hej, hej! Hej, Selin! Är det blyg idag, Selin? God jul! Är det tomten som går ute? Oj, oj, oj! Vad? Prank! Emir, gick du på det? Ja. En gång till. Kan vi få den en gång? Okej, det här är vårt julbord för år. Vi har fish. Det är inte min grej. Fish. Men. Vad är fish? Alltså fish. Alltså på engelska fisk. Och sen. Här är min grej, okej, Murat. Det här är min grej. Korv, köttbullar, potatis, rödbetssallad. Något ägg. Inte ens du kommer äta den, eller hur? Jo, jag älskar det där. Det är det bästa. Är ni hungriga? Alltså, Murat, vem gör sudoku på jul? Vem sitter? Våra töser. Då vill lägga steget före. Då vill inte slösa bort det på jul. Eller hur? Man måste räkna matten på jul. Det är mat nu! Hej, varför går ni före mig? Så här ska en jultallrik se ut. Ser det gött ut, eller? Är det jultallrik, verkligen? Ser det gött ut? Ja. Vad står det på ryggen, Milo? Messi! Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Vem tycker du? Ronaldo. Du vet inte. Är du nervös för tomten? Nej. Selin? Selin? Vågar du krama tomten? Inte? Wow, hon är så framme.
Vilket stort paket, Selin! Emilio! Varsågod! Sibel? Sibel? Har vi någon Sibel här? Sibel? Ja! Varsågod! Här, jag tar detta stora! Vänta! Nej, är det... Godis! Men jag kan inte äta godis, förstår du? För då blir tomten ännu tjockare. Jag orkar inte gå. Ta Maja, jag kan äta den. Ja. Den här är... Godis till Maja. Maja! Det är din Jenny! Det är den. Det har varit extra snäll i år. Vilken förändring på Maja i år. För då är det två gånger på nära på den tomten. Tala i tala först. Melina. Tack. Ja, sätt i pannan i tomten så här ska vi ta bilden. Jag gillar mycket bra. Ja. Vänta. Se också mamma. Nej, vänta. Maja, please. Jag vill öppna den. Nej, jag vill öppna den. Alla säger Hej då, tomte! Hej då, tomte! Tack för det, jag kallar hon upp så här vid. Men jag har inte ätit! Men jag har inte ätit! Vad har hänt? Tomte! Vad har hänt, tomte? Kolla, tomte! Jag har tomte upp i sin rumpa! Tomte, vad har du gjort? Vad har du gjort? Det var för val. Vad var det för något? Nej, vänta. Varför sitter den fast? Påskapenna. Åh, nice! Oh. Vad är det? Tack, tack Melina. Melina, vad är det? Vad var det för något? Ronaldo-boll. Ja, en Ronaldo-boll. Emil, Ronaldo-boll. Det är samma. En lampa, en pinnlampa. Wow. Samma. Åh, vad fina. Oj, oj, oj. Oj. Jag har längtat. Har du längtat? Ja. Öppna alla presenter. Det är min sina. Här kan man se vad det är. Åh! Ja, det var samma som mig. Riktigt. Ja, det är samma som jag. Åh, det är en gamingstol! Det är den som ja, det är för den jag har i min. Vad var det? Vad var det? En Ronaldo-parfym. Vad är det då? Pengar! Pengar! Mamma, lägg i dem här! Wow! Det är lite gammal i kroppen. Vad är det? Vad är din grej? Ah, det är det två där? Det finns mycket vanligt. Jag går och har vad är detta? Det är lampa. Det är bredvid sängen. Wow, Cindy, vad är det? Vad är det här för dig? Vad är det för dig? Oj! Tack så mycket. Varsågod. Vad fick du, Majis? Presenterna bara flyger runt dig, Majis. Öppna du då, så öppnar jag andra. En Ronaldo-tröja. Oj, oj, oj! Mycket Ronaldo. Den är från Melina. Vad stod det? Världens bästa bror. Jag tror nog inte det är sant. Jag fattar fortfarande inte vad det här är. Åh, det är den. Det är den ni skulle vilja ha. Den är cool. Du kan ha din keps på sig. Aha, man lägger sin keps eller mössa eller vad som helst på den. Och så, eller glasögon. Och så lyser den. Emil,
Vad har du fått, Majis? Oj, vad nu har fått Micke. Oj, en docka, Majis. Vad fick du, Minis? Ett kungar kostar 500 kronor. Oh. Tack så jättemycket. Vad är det för något? Manchester United. En vattenflaska. United vattenflaska. Mm. Kan du visa mig? Maja, visa mig vad du fick. Kan du visa mig vad du fick? Hon är helt inne i paketet. Vad jag fick? Oh, parfym. Ja, tack så mycket. Varsågod. Emil, kolla på detta. Emil, gillar du det här eller? Vad är alla dina paket, Majis? Ja, det är min. Va? Oj, vad fint! Vad är det? Wow! Men vad är det? Det är ett kylskåp. Gaming-kylskåp. Åh, vad fin. Oh my god. En pyjamas-tröja. Vad fick du, Emir? Jag fick massa ansiktsmasker och sen wow. Vad är det? Att personen dansar med. Ja. Så jag och Maja kan dansa på Snapchat. Ja. Tack så mycket. Varsågod. Vem är den ifrån? Larmen. Ett biokort. Nice. Tack så mycket. Varsågod. Två hundralappar. God jul och gott nytt år. Melina, önskar jag Daniel och Therese. Nice. Tack så mycket Daniel och Therese. Nu vet du att nu när du har fått PlayStation 5 så kommer du få ge din PlayStation 4 till Melina. Så alla kan spela. Smoothie för barn och fyrsjuk. Tack så mycket. Det är böcker som man kan göra smoothie åt sig själv. Tack så jättemycket. Jag bara tack så jättemycket. Vad fick du där, Sibel? Vad är det, Sibel? Åh, vad coola! De var coola, du! Är alla de här dina? Wow! Vad fin! Men den är från mig, mig och den här är från mamma och pappa. Men den ska bara vänta på dig. Åh, likadana! Min är blå! Wow! Tack så jättemycket. Varsågod. Titta hur mycket pyssel jag får. Så mycket gillar jag. Ja, du är inne i ett sånt mode nu där du bara pysslar och pysslar hela tiden. Och stickar. Skapa mycket egna grejer. Ja, ja, ni måste öppna den här. För då kommer ni förstå vad ni gör med pappa och Mena. Ja. Har du öppnat alla dina nu? Ja. Ja. Oj. Oh. Wow. Har du gjort den själv? Ja. Visa den. Du ser hur duktig hon är på att pyssla. Tack så hemskt mycket. Jag gillar vi pyssla i den. Jättefin. Den har jag väl kämpat med för att bli klar på den. Det här är från Emilio. Battle Pass. Min fru spelar ju Fortnite. Men hon har inget Battle Pass. Så min son har köpt Battle Pass. Tack Emilio. Spännande. Säg till Nadine ska hjälpa dig. Wow! Den kan detta. Uff, vad snygg! Tack så hemskt mycket. Skitfin. Vem var tomten då? Var de bra eller? Åh jävlar, vad stor den var. Men den var snygg. Det är bra för att du kan växa i den.
Jag får börja gymma lite. Bästa storleken också på denna, mamma. Vad snyggt. Oj, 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 favoriter. Titta. Tillsammans också. Vad ser du? Tack så mycket. Oj! Nya kalsonger. Det behöver jag faktiskt. Den är från mig. Åh, den fick jag av Majsen. Och mig, mamma. Och Melina, tack. Åh, vad fin. Den är söndrig, eller jag vet inte vart den är. Men alla i familjerna. Världens bästa pappa. Tack så hemskt mycket. Är det här till mamma, eller? Nej, det är till mig också. Uff! Jävlar, vad snygg. Kom igen. Vänta, jag ska vänta en bollpump. Mamma, kan jag få göra? Jävlar vad snyggt, tack så hemskt mycket. Sätt den i dockan! Är det ärligt? Vad är det? Jag vet inte vad är det. Maja, ska öppna här. Är det sån man har på hörlurar? Ja. Så kan man koppla till min mobil. Ja. Tack så jättemycket. Varsågod. Du har ni ens köpa det i sista sekund. Jag sa det är mammas. Det är mammas förtjänst. Vad var det? Si? Mamma! Vad är det? Och massa trådor. Nu kan ju se så mycket. Du kan se dina kläder. Vad har du fått för något? Titta. Vad är det för något, Majis? Hon är helt inne i de här presenterna. Ha, är ni glada för era presenter då? Ja! Blir du nöjd? Ja. Åh, oh, så är det med Mikael. Det är pappa, det är pappa. Nej, vi får byta. Oj, vi går Etta. Åh. Och sexa. Ja, jag tar Mohammed. Och fick ett. Kolla. Nej, det är inte våran släkt. Maja, minis. Nej, det var inget. Låt hon stå, låt hon stå. Vad är det här? Jag vill inte ha Mikels längre. Varför? Ja, jag vill ha. Vänta. Åh. Är du säker på att du vill ha mitt? Vad är det? Kom igen, mamma. Är du säker på det? Nej, jag vill ha ditt. Är du säker? Jag vill byta. Jag ska byta med någon. Det tror jag. Nej! Jag vill att Ellen tar bort den från studenten. Min eller byt! Nej. Nej. Ja, vitt. Kom in. Vitt. Är det där? Ja! Ja! Det är en och man ska titta. Att vi gör det här och få hitta det för mig. Åh, wow, det är bra, ju. Ja, men det är jag fick också lotter. Vad är det? Jag håller på att montera era julklappar. Det här är ju din sån här typ, vad heter det? TikTok Snapchat Maja. Snapchat, där du gillar att dansa och sånt. Med Maja. Så då kan ju du ha fint ljus här och så kan du spela in dina videos på det sättet. Sen har vi kopplat in till PlayStation också. Så nu har du PlayStationet här och även med mus och tangentbord. Och din nya lampa. Och det här är en plockarmaskin. Ja. Så jag ska ha det. Ska vi kolla i Emilios rum också? Ja. Okej. Och i Emilios rum har vi ju installerat hans PlayStation 5. Vi har också satt in ett tangentbord som han också fick i julklapp. Så han ska träna på att spela Fortnite med tangentbord nu istället för kontroll. Vi har också kopplat in hans lilla frys här. Den är lite cool ändå. Så han kan ha lite drickor när han gamar och så. Jag kör bra. Vad fick du mer, Emilio? Jo, du fick lampan. Fick han ju. Han fick Cristiano Ronaldo-papin. Han fick Cristiano Ronaldo och Messi fotbollströjor också. Han älskar fotboll. Och sen fick han ju den här boken av dig, Melina. Han bor för superhjältar. Den var jättefin. Vad skulle ha? Just det, Manchester United också. Ja, i mina håller så. Ah,
Okej, avslutningsvis så vill jag bara önska alla en riktigt god jul. Och nu ska vi väl ta och... spela lite Fortnite. Ja, vi ska spela lite Fortnite. Och käka lite gott. Och bara ta det lugnt. Ja, för det är julafton. Ja, exakt. Så vi ses i nästa video. Ja, så hej då! Hej då!